Alex Svanis har nyss anlett till den stad han kommer att spendera den kommande fotbollssäsongen i. Staden ligger i mitten av England, i närheten av Birmingham. Klubben gick nyligen upp i Championship på spelet. Och nu är Svanis på väg till hemmaborgen som heter Molineux Ground. Och vissa av er, de som är väldigt bra på fotboll och så vidare, med att veta vad lag som arenor och så vidare, de kanske kan lista ut vilket lag jag har lånats ut till. Men ni andra får det nog svårt, för att lite oväntat, jag fick ett erbjudande av Birmingham City. Men nej, jag kände istället för detta laget, för att det kändes bättre. Det kändes bättre för att de hade gått upp från Championship 2, eller jag vet fan, Coca-Cola 2, eller jag vet inte vad den heter riktigt, men det är något sånt. Så det var nice. Och nu får ni alldeles strax veta, här har vi det: Wolverhampton Wanderers. Härligt, härligt. 20 000 euro i veckan får jag lön, och det är väl ungefär 170 000 i månaden, så det är väldigt bra. Alltså i svenska kronor då. Så det är en mycket bra startlön jag kommer ha i Wolverhampton. Wolves kallar man dem också. Men jag var tvungen att kolla på en ny film efter en lång resa och så vidare. Så jag var bara tvungen att gå på lite bio i den nya staden Wolverhampton som jag nu har kommit till. Och det är faktiskt en stad, tror mig eller ej, men det har jag kollat upp. Det är en stad, det visste inte jag innan, men så är det. Och fråga mig inte varför det är sån här tecknad film. Den ser riktigt urusel ut, men ja, vi säger att den är bra. Vi säger att det var en bra ny film, men det ser inte så kul ut. Men ja, skitsamma, det ska vi inte snacka så mycket mer om. Men jag blev faktiskt uttagen i första matchen i Capital One Cup mot Bristol, tror jag det var. Och de ligger ju i serien nedanför oss, tror jag det. Eller kanske inte, jag är inte riktigt säker på det. Det är så många lag i England ju. Och det som är lite intressant med den här säsongen är att det kommer vara hela 46 matcher. Men det betyder att eftersom att man spelar så tätt i matchschemat, så kommer jag att få störa vissa matcher. Det visade sig längre fram i detta episod. Men som ni vet är att jag kommer inte spela alla matcher. Jag kommer spela dem jag blir uttagen såklart, men jag kommer inte bli uttagen i alla matcher, som ni vet det. För det är inte alltid bara för att man spelar för dåligt, utan också för att man är för trött. Så är det. Och de hade ett jätteläge här, men den här matchen var riktigt urtråkig, och den gick till en sån här förlängning. Men ja, nästa match var mot Ipswich Town på bortaplan, och detta var i ligan. Det var andra ligamatchen, jag blev inte uttagen i första. Och vi ser här ett läge ganska tidigt i matchen. Jag vinner tillbaka bollen här, och jag har lite tur när den kommer fram till Dombia, som gör vårt 1-0 mål. Men jag fick ingen målgivande passning på detta målet tyvärr, och det kommer vi se på reprisen varför. Det såg nästan ut som att det var jag som passade fram det, men det var det faktiskt inte. Jag pratar lite konstigt för jag är väldigt förkyld just nu, så att ni vet det. Men här såg vi, ja, den tog bredare spelare och touchade fram. Jag kunde väl fått den här sista, tyckte jag, va. Men i alla fall så gör jag en bra löpning här. Och detta var inte alls långt efter. Jag vinner bollen och jag springer förbi så lätt, och jag drar in den i mitten, och jag gör min första assist, och jag får massa bedrifter, och det är Dombia som gör sitt andra mål för matchen. Så härligt, Dombia. Ett mycket fint inlägg av Svanis, så ja, en bra start på den här matchen. De var inte helt ofarliga, men de kom inte närmare så i första halvlek i alla fall. Men i andra halvlek så ser vi här en jättebra löpning av mig, där jag får bollen till slut. Och jag drar en fin boll inåt till... vem då? Bukari! Vi har 3-0 på bortaplan mot Ipswich i min första match i Wolves-tröjan, och jag har redan gjort 2 målgivande passningar och 3-0 på bortaplan. Det är underbart. Sen så kunde jag göra mål här, men jag vet fan vad jag håller på med. Jag typ får någon fel touch, eller jag vet fan. Och det som är så synd är på kontringen här efter, så gör de ett bra inlägg. Men jag fattar inte varför domaren blåste straff här. Det var för att han ramlade här, men det är lite konstigt tycker jag. Mycket konstigt faktiskt. Och såklart utnyttjar de detta läge. Så att ja, tyvärr 3-1, men det spelar inte så jättestor roll i den här matchen.
Men på tal om frisparker och så vidare, så ni som såg matchen mellan City och Barcelona, så man ser verkligen, man märker att domarna blåser väldigt lätt när målvakten har bollen och kan bli attackerad i ett luftduell eller någonting. Och jag tycker det är helt fel, för att det är ofta i de här situationerna där det blir frispark till målvakten där de inte ens ser på honom, utan det är deras egna spelare som stör honom lite i luftrummet och så vidare. Så jag tycker det är väldigt, väldigt, väldigt konstigt, och domarna bör verkligen förbättra det. Och sen där, i den matchen också, så tyckte jag inte var straff, det var frispark, men såklart rött kort. Men ja, straffsparken var lite tveksam, för att det var, jag tyckte det var utanför straffområdet. Men det är inte så lätt för domaren heller, och han är ju svensk, så man får ju vara lite schysst mot honom i alla fall. Men den här matchen var då mot Blackburn på bortaplan igen, för jag fick ju stå över en match på hemmaplan där. Och vi ser, jag gör lite snygga finter, eller jag fintar inte, men jag får bedrifter i alla fall. Så det är väl, det är positivt, det var därför jag visade möjligheten. Och här så har vi en jättebra möjlighet, men vi kan inte få in den, och aj, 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 aj. Men här så får jag ett jätteläge, och det är så jävla sur att jag inte kan få in bollen i mål. Så nära. Varför kan jag inte få göra mitt första mål i Wolves-tröjan? Det är lite märkligt att jag inte kan göra det. Men hade de ett jätteläge, och precis efter detta läget så fick jag en jättebra passning här. Eller jag fick inte en jättebra passning, men det var en passning i alla fall. Och kolla på den här genomskärningen jag gör. Kolla, kolla, kolla och njut, och vilket mål! Sakko! Mycket härligt. Sakko gör vårat 1-0 mål, och detta skulle stå sig i matchen, och vi tar vinsten med 1-0. Och på bortaplan har vi vunnit 2 matcher, på hemmaplan har vi bara tagit 1 poäng på 2 matcher. Så att med mig i laget så vinner vi, med mig ifrån laget så vinner vi inte. Nej, men det är faktiskt så det är just nu i alla fall. Men jag måste börja avsluta detta episodet. Min röst håller på att gå sönder i alla bitar, och jag vet inte vad jag ska göra just nu. Jag måste dricka vatten och allt möjligt. Men tack så mycket för att ni kollade på detta. Skriv i kommentarerna om ni tyckte om valet av att jag valde Wolverhampton. Så att, svårt namn att uttala. Men ha det gött, vi ses, hej då. Min röst är helt off nu, hej då.